Det är svaret från justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, på interpellation 477 av Amineh Kakabavah, partilös, utvisningar av kurder. Ordet går först till justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Amineh Kakabavah har frågat mig om jag inom ramen för min styrning av Säkerhetspolisen kommer att låta granska eller vidta några andra generella åtgärder. Med anledning av det som framförts i interpellationen om terrorstämpling av de kurder som kämpat för eller stött kurdiska organisationer som bekämpat terrororganisationen IS-Daesh. Om jag och regeringen på något sätt kommer att göra det möjligt för kurder i Sverige som nekas asyl eller uppehållstillstånd att få vetskap om vilka grunderna för detta är, samt om jag och regeringen kommer att redovisa hur man bedömer rättssäkerheten för asylsökande när uppgifterna om de asylsökande kommer från olika stater och regimer i Mellanöstern som förvägrar kurderna deras mänskliga och demokratiska rättigheter och stämplar deras organisationer och dessa organisationers medlemmar, företrädare och sympatisörer som terrorister. Låt mig först konstatera att det är av stor vikt att förhindra att personer som är eller kan bli ett säkerhetshot mot Sverige eller andra länder uppehåller sig eller etablerar sig här i landet. Samtidigt är det också grundläggande att alla personer som söker uppehållstillstånd i Sverige ska få en rättssäker och individuell prövning. EU:s medlemsstater, inklusive Sverige, följer FN:s säkerhetsråds sanktioner i syfte att motverka internationell terrorism. Inom ramen för dessa sanktioner så har EU också infört egna riktade åtgärder mot personer och enheter involverade i terrorism. En av de organisationer som omfattas av denna listning är PKK. Varken Sverige eller Säkerhetspolisen har någon egen nationellt beslutad lista. Om Säkerhetspolisen befarar att en utlänning kan utgöra ett säkerhetshot görs en utredning som leder fram till en bedömning. Bedömningen kan vila på information som inhämtats såväl nationellt som internationellt och som därefter bearbetats och analyserats. I arbetet ingår att göra bedömningar av hur tillförlitliga källorna är och huruvida informationen är korrekt. Mest omfattande är myndighetens samverkan med de nordiska säkerhetstjänsterna men övriga länder inom EU med övriga länder inom EU och med andra västländer. Jag har fullt förtroende för att Säkerhetspolisen gör en väl genomarbetad och individuell analys och bedömning av det säkerhetshot som en person kan bedömas utgöra innan en erinran om uppehållstillstånd lämnas till Migrationsverket. I slutändan är det inte Säkerhetspolisen som avgör om utvisning ska ske. Beslutande myndighet är Migrationsverket. Och i de fall ett ärende överklagas och prövas av domstol eller i vissa fall regeringen. Processen innefattar en rad rättssäkerhetsgarantier och jag har inte för avsikt att initiera en granskning eller vidta några generella åtgärder med anledning av Säkerhetspolisens arbete i dessa ärenden. Säkerhetspolisens operativa arbete präglas av omfattande sekretess eftersom verksamheter som bedrivs har till uppgift att avvärja hot mot Sveriges säkerhet. När det gäller grunderna för nekande till uppehållstillstånd eller medborgarskap är dock utgångspunkten att parten ska fördela allt underlag i sitt ärende. Avsteg från detta tillämpas restriktivt och uppgifter undanhålls bara när det är nödvändigt med hänsyn till skydd för Säkerhetspolisens källor och metoder. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet till Amineh Kakabavah, partilös. Varsågod. Tack fru talman och tack justitieministern för svaret. Jag tycker att det är väldigt olyckligt att vi har en minister här och i hans svar menar på att man förlitar totalt på bedömningarna som har gjorts av myndigheter. För ett år sedan, när jag hade en interpellation med Mikael Damberg ungefär ett år sedan här i kammaren, då var det den av de här märkligaste fallen i svensk historia. Det var två barns mamma, Zozan Bujuk, som är belgisk medborgare, men hon fick avslag och utvisning till ett annat EU-land. Så det stämmer inte. Det här är inte bara ett EU-beslut utan det är ett svenskt beslut, Morgan. För att hon är född i Zozan i Belgien och hon kom via anknytning och man delade på familjen. Ett barn med flickan är fortfarande i Belgien, så varför skulle hon utgöra säkerhetsrisk för Sverige men inte för Belgien? Vad är det för man tar hänvisning till? Och för det andra, det är ett regeringsbeslut. Därför att i Ekot Sveriges Radio gjorde man en grundlig granskning om de här fallen. Det är ungefär 100-140 fall där frihetskämpar eller vanliga svenska medborgare som har stämplats av myndigheten för terrorist. Och de är helt enkelt människor antingen så har varit i den här JPG
GIPG som Socialdemokraterna för en vecka sedan sa att vi håller fast vid vår löfte och vi stödjer dem. Men idag har man sagt, eller igår i Madrid, någonting annat till diktatorn Erdogan bara för medlemskapet i EU. Och det var de, en del av dem. En del av dem där HDP som Sveriges faktiskt regering och Socialdemokraterna stödjer, det är HDPs medlemmar. Och många av dem också är människor som har bott i Sverige, är födda här, men de har på någon Facebook likat någon demonstration eller så har de demonstrerat mot Daesh. Och de som har fått stämpel av myndigheten när de till exempel söker ett arbete, när de söker till exempel en tillsvidare anställning eller en högre chef hos myndigheter, och då får man det stämplet. Så frågan här handlar om att vem har ansvaret? Ministern och även Mikael Damberg förra året sa att det var faktiskt inte regeringen, för att vi lägger inte oss i myndighetsutövning. Det vet jag. Vi är eniga här. Men här jag har ett beslut från som Migrationsverket har hänvisat, myndigheterna har hänvisat till. Jag har här som är fattat beslut av Mona Sahlin 2004-09-02. Och här står det om andra utvisningsfall som man hänvisar till. Och det kan inte Sveriges Radio Ekots rapporter ljuga, och inte heller myndigheterna. Så det innebär att tyvärr den här frågan ligger på politisk nivå, och det är de som med hänvisning till det beslutet gör man att många människor lever i limbo. Människor som verkligen inte sin rätt har kunnat prövas, för att säger man att du är från en organisation för att man jobbar med underrättelsetjänster av Turkiet, annars hur kan man veta de här människorna är terrorister eller ej? Så min fråga är, vem har ansvar? Tack. Morgan Johansson? Tack. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, fru talman. Ja, i de enskilda ärendena så är det ju alltid Migrationsverket eller domstol som då har beslutat om det här. Det är de som ansvarar för de enskilda ärendena. Sen har de ju ett underlag från Säkerhetspolisen. Jag ska strax komma in på det. Men låt mig bara säga det här med gäller Susan Böjik. Så är det ju så att hon är ju belgisk medborgare. Det innebär att hon kan ju inte utvisas från Belgien. Men hon är inte svensk medborgare. Hon kan ju fortfarande betraktas som en säkerhetsrisk i Belgien. Det vet jag inte faktiskt hur belgiska myndigheter gör. Hur de ser på det. Men de kan ju inte göra så mycket åt det eftersom hon är belgisk medborgare. Men i Sverige kan vi göra det. Hon var inte svensk medborgare. Och då fanns det de här uppgifterna som då gjorde att det här beslutet då fattades kring henne. Men hur belgiska myndigheter ser på det fallet, det kan jag ju inte veta förstås. Jag vet ju bara hur man har sett på det i Sverige. Det är ju så, Sverige har ju blivit en fristad för väldigt många kurder genom åren. Vi talar kanske om över 100 000 som har flytt krig och förtryck i sina hemländer för att få en fristad i Sverige. De flesta av de här, allra flesta, har ju aldrig någonsin befattat sig med någon terroristorganisation som PKK eller någonting annat. Utan de andra flesta vill ju bara leva sina liv i lugn och ro, så att säga. Men det finns ett litet fåtal som har haft just de här kontakterna. Och då är det så att PKK är ju terrorstämplat i Sverige sedan nästan 40 år tillbaka. 1984, det var Olof Palmes regering en gång som beslutade om detta, att PKK skulle terrorstämplas. Och det är inte bara Sverige, utan så är det i resten av EU också. Och då är det, följden av det är det att om man är en del av PKK, då får man inte asyl i Sverige. Då kan man inte bli svensk medborgare. Då kan man inte få arbetstillstånd. Och det tycker jag i grunden är rätt, därför att vi har en skyldighet att se till att upprätthålla, så att säga, att inte göra Sverige till en plats där terrorister, så att säga, eller de med terroristanknytning kan verka fritt. Det är vi skyldiga många andra omvärlden att se till att upprätthålla detta. Sen när det gäller andra organisationer, Amineh Kakabavah tar upp YPG och YPJ i Syrien, då är de ju inte terrorstämplade. De är inte terrorstämplade i Sverige, de är inte terrorstämplade i EU, de är inte terrorstämplade i USA. Och enbart kontakter med YPG och YPJ är alltså inte grund för en erinran ifrån Säpo.
Utan när Säpo gör en sån erinran, då finns det alltid annan information som är mer belastande också. Då hör det till att man inte alltid kan offentliggöra sån information. Därför att då finns det en risk att de källor man har röjs. Och när det gäller terroristorganisationer i allmänhet så är de ju kända för att inte tveka att också döda sina egna om de skulle samarbeta med någon underrättelseorganisation. Och det, därför så är det då en följd av det är då att de här fullständig information inte kan ges alltid i förhållande till den sökande parten. Däremot har ju myndigheterna, alltså Migrationsverket och Migrationsöverdomstolen, de har alltid tillgång till den fullständiga informationen, hela underlaget, för att kunna fatta beslut om detta. Det kan man tycka är otillfredsställande, men det är nödvändigt för att de här källorna som sagt inte ska röjas. Sen är en annan sak om de här utvisningarna sedan överhuvudtaget kan verkställas. Och där är det viktigt att vi har den bedömning att det är Högsta domstolen och Migrationsöverdomstolen som har vetorätt. Alltså de säger att det finns hinder för att genomföra ett utlämnande eller en utvisning. Då är det det som gäller. Då kan en sån utlämning inte genomföras. Till exempel om man riskerar tortyr eller annan omänsklig behandling till det land man ska lämnas ut. Den ordningen, fru talman, den tänker vi inte ändra på. Tack. Då går ordet till interpellanten Amineh Kakabavah, partilös. Varsågod. Tack fru talman och tack justitieministern för svaret. Så här är det. Jag tror inte att ministern har så mycket information om all de här fallen. Det är mer än 50 av de här fallen är människor som är födda i Sverige. De har inte varit varken i Syrien eller i Turkiet eller någon annanstans. De bara har demonstrerat precis som Zozan. I förhörsprotokollet som jag tog upp här för ett år sedan, det stod att i Säpos frågor, men du säger att du inte är politiker, men du har likat på Facebook till exempel HDP, säger man. Du säger Zozan till exempel eller Ahmed, du är inte politiker, men du har demonstrerat för JPG och JPGs sak. Och människor som har inte alls anknytning till någon organisation, bara det räcker att man är vän med någon eller har likat. Och det här är rättsosäkert och det här gör att många människor blir väldigt, väldigt rädda. Och jag förstår dem också varför de är rädda. Och ministern säger att det är källor som man ska inte röja. Det är turkisk underrättelsetjänst. Det är samma människor som hotar oss till döden. Och vi måste, som jag pratar här i talarstolen, för individers rättigheter, för Sveriges rättssäkerhet, för de människor som kämpar, som faktiskt söker i Sverige asyl. Det är sant att det finns hundratusentals kurder och alla nästan har flytt på grund av krig och förföljelser. Och att bara för att Erdogan och Turkiet vill att vissa ska klassas för terrorister. Det är så fasansfullt och oroväckande att Sveriges regering ska gå med på detta. Såklart att är någon terrorist, det ska man också få helt enkelt bedömningen enligt detta. Men jag får fråga ministern här, hur många gånger Sverige och världen har hotats av en kurd? Hur många gånger som är frihetskämpa eller som är PKK eller JPG, JPG eller HDP. Det är väl klart att det är Daesh. 3 gånger Turkiet har drabbats av terror. Det var Daesh som Turkiet hjälpte mot HDP. 3 gånger under de senaste 8 åren. Nu i Madrid och här i svenska medier säger olika ministrar i samma regering som Morgan Johansson sitter. Vi ska förebygga terrorism. Ja visst, men det ska vi förebygga den terrorism som Turkiet hjälper och stödjer. Det är Daesh. Det vet Säpo, det vet alla i hela världen. Vet vi att det är inte kurder som är terrorister som Sverige och andra länder ska undvika. Utan det är faktiskt Daesh och det är faktiskt andra terrorister och andra stater som också Turkiet hjälper dem. Så det är viktigt ändå att poängtera. Det är inte de här människorna som är asylsökande som hotar Sverige.
Det är snarare de terrorister som åkte och halshög människor och kvinnor och barn och yazidier. Och det är de som är de främsta, utgör främsta hotet i hela Europa. Och det är de som de här frihetskämparna har kämpat emot, som idag Sverige sviker dem. Både när de kommer hit och söker asyl, men också där i norra Syrien. Och det är de som har räddat sig själv och världen. Och de ska belönas och inte bestraffas. Även om de är fåtal, 100 personer är 100 faktiskt. Och vår asylrätt måste gälla även dem och på en saklig grund. Och man måste ha bevis på, inte bara gå på antaganden vad Turkiet säger. Tack. Tack för det. Då går ordet till justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack för talman. Källorna kan ju vara väldigt många. Och det handlar sannoliken inte i första hand om vad Turkiets underrättelsetjänst säger. Utan de källorna kan vara av många olika former av karaktär och många olika personer. Även inom, ska jag säga, de här nätverken. Och det är precis därför som man inte kan vara öppen alltid i en sån här process med vilka källor som man har. Och det här är ett dilemma som alla rättsstater står inför faktiskt. Vi är inte den enda som har precis det här problemet. Jag håller helt och hållet med Amineh Kakabavah om att IS är en av de värsta terroristorganisationer som har funnits och som finns, fortsätter att finnas. Och vi kommer från regeringen, Sveriges sida, att göra allt vi kan med att fortsätta att bekämpa IS och bekämpa de individer som sympatiserar med IS och som går deras ärenden. Men PKK är också en terroristorganisation. Den har varit terrorstämplad som sagt i Sverige sedan nästan 40 år tillbaka. Och vi och svenska myndigheter har också gjort mycket stora insatser för att bekämpa också PKK. Och PKK, påstår jag, företräder ju inte kurderna. Det finns en liten grupp kurder som har varit och är engagerade i PKK och då i den här terroristorganisationen. Men det företräder inte på något sätt de stora grupperna av kurder, utan snarare tvärtom. De flesta vill bara hålla sig så långt borta från PKK som man överhuvudtaget kan tänka sig. Jag kan som sagt inte gå in i enskilda ärenden, men återigen, enbart kontakter med YPG och YPJ, som ju inte är terroriststämplade, varken av Sverige, varken av USA eller EU. Enbart de här kontakterna eller att man har likat någon bild på Instagram, det är inte grund för erinran från Säpo. Det finns alltid mer information än så när det gäller de här fallen. Och som jag sa, Migrationsverket och domstolarna har tillgång till hela materialet. Även om den sökande inte alltid har det på grund av det här med källorna. Det är förstås en brist, men det kan inte göras på något annat sätt. Man kan inte så att säga ge terroristorganisationer information om vilka källor som Säkerhetspolisen har. Just av det enkla skälet att just terroristorganisationer har en tendens att faktiskt se till att gå ganska hårt fram mot de eventuella källor som kan finnas och röja dem. Vi kommer att fortsätta att bekämpa terroristorganisationer av IS-slag, utav PKK-slag, utav andra slag så att säga. Men vi kommer att göra det inom ramen för rättsstaten. Och jag vill ändå då säga att när det gäller den ordning som vi har, det vill säga att vi lämnar inte ut individer till andra länder med mindre än att detta har prövats av Högsta domstolen eller Migrationsöverdomstolen och att de domstolarna har vetorätt. Den ordningen tänker vi inte ändra på, för det är en viktig så att säga rättssäkerhetsordning i en rättsstat. Och det kommer vi att fortsätta att hålla på. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Amineh Kakabavah, partilös. Varsågod. Tack fru talman. Det är ändå skönt att höra att man inte lämnar människor till något diktatur eller något annat auktoritär land där man har flytt ifrån. Men jag tänkte också här passa på att fråga, men det står i medierna att Sverige har sagt att 21 personer ska lämnas in. Vad tycker ministern om de 21 personerna i den här avtalet? De är också flyktingar. Kommer de också deras rättssak prövas eller godtyckligt ska man skicka tillbaka?
tillbaka dem. Det var ena och det andra. Jag har inte sagt att i min interpellation eller skrivit eller har vetskap om att de här människorna som jag har lyft både förra året och nu, de är PKK-are. De är enligt alltså förhörsprotokollet lämnade jag till ministern Mikael Damberg då. Det står alltså inte ett enda ord att Zozan eller någon annan har varit PKK-are, utan man pratar särskilt om HDP, YPG och JPG. Det är ju sant som ministern säger. Ingen av de här organisationerna är terrorstämplade. Och frågan är i så fall varför här måste man få bestraffas och sin asylrätt inte prövat på grund av detta. Det här är ett hål. Det här är rättsosäker. Det här är allvarligt. Och det hoppas jag verkligen ministern tar tid och tittar på de här fallen och att kollar verkligen om detta är sant som man säger. Alla är inte PKK, är inte ens någon. Jag har kontakt minst med 108 av dem. Ingen av dem har varit medlem i den här organisationen. Och därför menar jag på att folk ska inte leva i limbo. Vår asylrätt måste prövas på ett rättssäkert sätt. Tack. Tack för det. Jag får påminna om att enskilda ärenden som behandlas av myndigheter och annat inte kan debatteras i kammaren. Då går ordet för ett avslutande inlägg till justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Sverige har ju genom åren gjort utlämningar också till Turkiet, till exempel utav vanliga kriminella, om jag säger så. Men alla de här utlämningarna prövas ju då utav högsta domstolen eller när det gäller utvisningsärenden utav Migrationsöverdomstolen. Och då är vår ordning den att då har de här domstolarna vetorätt. Det vill säga att om de här domstolarna kommer fram till att nej, här finns det hinder, till exempel för att man riskerar tortyr eller annan omänsklig behandling, då får inte regeringen besluta någonting annat, det vill säga att när man utlämning. Däremot om man säger att det inte finns hinder, då kan regeringen besluta både ja och nej, så att säga. Men här har de här domstolarna vetorätt. Och det där är en princip som har funnits sedan, en ordning som har funnits, om jag inte minns fel, sedan 1957. Och det är en viktig liksom, så att det är rättssäkerhetsgaranti. Det är ett uttryck för Sverige som rättsstat att det är domstolar som beslutar. Har det här inflytandet över de här enskilda ärendena. Och det tänker vi som sagt inte ändra på. Sen kan jag återigen, jag kan inte gå in i de här enskilda ärendena mer än så. Men jag kan ändå konstatera att de allra flesta kurder som vi har i Sverige har ju överhuvudtaget aldrig varit föremål för någon sån här prövning. Alltså vi kanske har 100 000 kurder i Sverige. Säpo tar in ungefär mellan 300 och 500 ärenden per år för att pröva dem, och sedan lämnar man erinringar av dem till ungefär 15-20% av de fallen. Så att det är inte så att det finns någon slags generell stämpel på om du har haft kontakt med YPJ eller YPG kring detta, utan jag hävdar nog ändå att om det är så att man får en erinran från Säpo, där Säpo säger att nej, här finns det skäl att inte bevilja asyl till exempel, då finns det mer än bara det som man har kunnat offentliggöra till exempel i förhållande till den andra parten. Men då har domstolarna som sagt tillgång till det fulla materialet och ett mycket större underlag. Tack för talman. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 477 om Amineh Kakabavah, partilös utvisning av kurder, är därmed avslutad. Kammaren